Come on, you little bitch. Gör du. Fan vad inte blir rädd. Okej. Okay. Då är det igenom här. Fast om du bara drar. Oh, spinner. Spinner? Ja. Oh. Hör du? Va? Blåser. Illuminati. Illuminati. Grab. Don't hold level. Yay. You better add somebody. For my gecko niggas with attitude. Access to... Jaha. Nu blir det mörkt. Use the level. Där fiskar de. Ja, jävla. Det är så man har det. Hallå där. Hallå där, Tobbe. Spring. Ja, men vart är den där stegen då? Ah. Nej, men gud vad bra. Climb the ladder, climb the ladder. Down the creepy hole we go. This is me to you, we do get to. It's for you, you top. I'm from China and I like niggas and Tupacs. Åh, oh, jag trodde någon stod där. Det är lugnt. Det var någon som tog bad. Där ser ju folk ut när jag badar. Ja. Efter jag drunknar då. Utsch, hallå där. Han ser ut som att vara med ett band. Håller hon dead? Ja, då smäller gitarr i bakgrunden. Vem är det som dödar allihopa? Fan, kommer de ens ner hit? De är liksom överallt de här snubbarna. Överallt? De måste verkligen, alltså undra populationen på det här stället. Det gick ju snabbt att gå upp. Oh, hallå där. Pickaboo! Hallå! Han bara drog. Jag tänker på hans ansikte. Tänk dig hans ansikte. Hans ansiktsuttryck när han ser såna grejer. Mm. Han måste gå runt typ så här. Mm. Och sen typ det här när man ska snika. Det kommer någon ful i honom. Oh motherfucker. Thanks. Det är Jan-Erik. Jan-Erik. Jan-Erik heter han inte. Vad heter han då? Henrik. Ja, men han som sitter på arenan och rider. Ja, han som var med i Melody. Ja, vad heter han? Henrik. Sån. Henrik. Ja, han som rider på fåren uppe i Fjällgren. Ja. Fjällen. Vad var det? Säljer han grejer eller? Så som han har knark länge. Så som han har länge shopp här. Ja. Vill du ha en filt eller? Jag bara använt det några gånger. Oj, genom hela huvudet. Ja, men jag opererar mig själv. Med mina fingrar. Så vassa naglar. Bara... Nu skriver han någonting. Kanske skriver ner vad som händer. Male ward, female ward. Vad fan är ward för något? Ward. Blodigt. Blodigt. För blodigt. Ja, tjejer och mäns. Nej, okej. Okay. Det uppenbara var tydligen inte sant. Okej. Nej. Okej. Får gå hit då.
vanlig. Ja, vi kan vilse över varandra. Det ser ut som väggen har typ inälvor. Ja, what the fuck? Jaha. Du är ett graffe alltså. Du är ett graffe. Ta en dusch man ser ut på den. Hur fan har vi en sopåse här nere? En av dem där bara, här tar man med sopåse. Åh. Det här är batterin. Nej, det var en inälvor. Det var en inälva. Bor. Nej men tjena. Ja, är vi på väg någonstans med den stället? Loch Ness. Ja, det är ju typ det. Loch Ness monstret. Nej. Ja. Gå igenom det creepiga lilla hålet. Fattar om det är någon som bara kommer springa sig i det här bara. Så här, kolla mig. Jag bara. Det är läskigt. Blir det läskigt nu? Ja, fan, jag är inte rädd. I'm not scared, nigga. I'm a beast. Jag är fucking björn, okej? Okay. Jag är en björn och en varg. Varul, alltså. Jo, alltså. Jag tror vi är på en köttfabrik. Mänsklig köttfabrik. Åh, jävlar. Det här är McDonald's manufacturing liksom. Sitter och hugger upp psychopaths. Kanske det är de där två snubbarnas kukar till. Det är extra cheese and bacon. Åh. Oh. Fan, är det mossa jag tar åt eller vad är det? Istappar? Eller bara gegg. Ja du. Oj, det där vattnet där bara... No gravitation, vi har bara två batterier i alla fall. Loch Ness. Ja. Ja. Ja, det var en sån där istapp. Jag tror inte det är en istapp då. Men... Jo. Jävlar vilket märke jag har efter min keps. Hä? Det ser ut som en av dem. Nej, det här känns så läskigt. Det blir kvämt. Jag gillar inte vatten. Nej. Mm. Jag får väl land. Där. Han är här. Tjockisen. Don't turn around. Tjockisen. Woo! Oh my god, jag blev rädd för dig. Face. Och han ser ut som någon där man kan ha på en discoklubb. Står jag såhär, står jag i hörn och bara blinkar med ögonen. Alltså jag vet inte om man försöker bada av doften eller någonting, men alltså... Jag kan säga så här, det hjälper inte. Okej. Spring! Här kommer inte han upp, han är för tjockig. Tror jag. Han bara kommer efter bara, hey, come on motherfucker! Det låter ju fortfarande så. Det är intens, det är så här... Men akta dig, spring då, vad gör du? Han så? Såg snäll ut! Titta på honom! Are you gonna kill me? Han bara, yes, I'm gonna kill you! Du bara, oj. Nu är det du som jagar han, jagar han. Jag bytte roll, det är lika tjuv och polis. Det är lika mamma och pappa björn. Björn. Örn. Jag har någon bild eller något kinker. Man är typ... Han ska inte bli så. Nej, nu är det inte tillbaka nu. Åh, oh, fan, det här känns bekant. Nej, men... Nej, vi ska lite.
Skellefteå. Skellefteå. Skellefteå äggmonstret. Eller monstret. Eller människa. Ja, det. Hallå, efter jag har spelat i 5 minuter till, då liksom händer något läskigt. Det är din tur att köra. Jag känner på mig att det... Eller vad det är typ såhär... Typ såhär, de bara, om vi tar en jump scare var 10 minuter. Jaha. Looky, looky here. Reach the ground floor of the male ward. När jag spelar, då kommer vi tillbaka till forward and push. Aha. Lär sig nya grejer hela tiden. Mm. Jag lärde mig på lumpen. Nej men tjenare. Creep. Så ska jag ju ta det. Rakad. Slät. You know, wish my hands wild. Ja, det gör ni. Ja, du, jag vet inte om jag ens... Kan du inte byta upp nu? Jesus Christ. Det är för fel på dig. Varför har du ingen lampa på? För det är ljus här inne. Ja, men... det var inget. Fick jag filma det här hörnet. Fatta om någon ska kolla på den här videon kan man bara så här filma väggar och skit. Jag trodde att det var en raket. Det ser ut som en raket. Det är blöd i fött spör, Emil. Ja. Testa öppna. Jag vet att man ska testa det där. Ja, men nu fick jag, nu kommer jag på en grej. Flytta den här grejen och sätta den här dörren. Vad smart det är. Ah, Emil. Yes. Oj, that boss. Vroom. Inte där. Inte där. I'm in my mom's car. Vroom. Get out my car. Erik är så perfekt. Shoutout till Erik Spelles. Klockan är bara 10:03. Men jag vet inte om jag orkar spela så mycket länge till. Vi kör väl... Vi kör en liten bit till. Vi kör väl till för att känna att det är en paus. Vi får prata. I'm small. Oh, right there, man! Men, hallå, vad fan är det för skit? Varför lurar de mig för? Jaha! Ja, du får hålla ut där inne. Du ser schysst ut, men... Han ser ju normal ut. Han ser ut som en väktare. Det här förklarar inte vad jag ska någonstans. Rymden. Det är någon som stönar nu. Det kanske han i andra rummet. Det var något... Det jag tror var... Fick lopp. Eller... Jaha. Ja, någonstans måste jag gå. Har du kollat åt sidorna här? Bakom dig också. Det måste vara här jag måste gå ut. Jag ska gå på den sidan. Åh, thank you. Här, ja. Tack ju spelet, det var liksom bara inte uppenbart. Så här låter när man påkommer sin fru eller flickvän. Hello motherfucker.
Jävlar, han är besatt. Jävlar, Negi, vad ska jag göra, Dra undan den där. Det är naken snubbarna. Hur fan? Nej. Naked guys. Piece of shit. Ja, hitta en. Ah, smart. Gud, nu är jag intens och känner adrenalin och pumpar som en jävla. Alltså, fan vad man ska putta de här. Jävla workout för fan. Fan, lilla träning går till gymmet för fan. Och inte gå in på ett jävla psykhem för en jävla springrunda. Scheisse. Run. Jag ser ju allting kommer när jag är här. Ja, det är sant. Men det är shit för mig, cause I'm a fucking player. Duktig Emil. Och de bröt upp dörren. Duktig pojk. Åh! Nice. Han ser ut som en indian. En indian? Hello. Ja du, Janne. De är efter mig, de är bakom mig. Ey, flytta dig, jag får visa dig sånt för fan. Which one is gonna motherfucker? Oj. Ja men kom då motherfuckers. Yeah bitch. Jag är askaxig och han är bara oh my god. Men ska vi pausa här eller? Bara. Ja, men vi kan väl pausa här då. Så tack. Glöm inte like, subscribe, kommentera på videoklipp. Sen får vi se när vi kör igen då. Ta väl några runder eller något. Hej då. Hej då. Fan, vad håller du på med? Fan, vad håller du på med? Hallå! Jaha.